skojar du? Vi kör ner B. Nej, men vad i helvete, halvstår vi B. En till på A. Ja, T-spawn. Hoppa. Kan ni inte gå tillsammans när vi har bomb? Okej, okay, nu är det, nu går vi tillsammans. Min tur. Okej, vad är det? Ska vi lagga där? Bakom. Nice. Sista var min. Oh, nej. Aj. Det är den fyra på klatschen jag har sett! Hur? Han kommer rakt på dig! En hela. Det är klart. Lugn. Åh herregud. Det är AK mot CT sen om du vill ha det. Ja, det är bra. Jag guess han har bomben här någonstans. Sista där jag går B. Snyggt. Passerat på vadå? Fint av dig. Ja, det är bra. Vackert. Wow. Vackert. Vilken jävla play alltså. Jag ska på... In på honom. Fint. Jag går bakom. En på boost. En kommer bakom. En till. Så jävla... Okej, okay, jag gissar att den kvar som sista. Han är bakom. Jag... Fuck up. Jag sitter och baitar här. Ja, fortsätt så här. Han är vita. Rätt upp. Det är så jävla fint. Det är fint alltså. Alltså Jakob, var du bara plötsligt gav zero respect alltså. Det var fan. Ja, det. En person B eller? Väggar. Vad fan? Kommer knyta den här, Carl? Nej! Att ni kan hantera det här vapnet är sjukt. Har det inte svårt att hantera? Vad gör vi? Bara pusha in B eller? Har ni bomb? Ja, vi har bomb. Jaha. Ja, bra. Jag tror de stenhöll bomb. Nej. Ser ni en grej? Gör det. Nej. Jag ska kolla bakom. Men! Nej! Okej, det var lite kolla på. 10 sekunder har han på. Oh my god. Åh, tappen. Sista är... Nej! Det är hon. Alltså, det där är så otroligt vackert. Det är så jävla fint. Nej. Töntar. Har du Windows? Jag ser honom. Vad var det där? That was really good. Ja, Pallas. Vad har du? Nej, där. Ja, kom igen, kom igen. Hur går det? Han mest kollade om. De har inte en aning. Kör. Vad hörs igår? Men du... Jag tror många av dem träffar. Titta då, bitch! Kolla, kolla, kolla! Alltså, fy fan! Hur fan hade du med P-en i första rundan? Han är fan nu, alltså. Det är ju helt galet vad dåligt du använder de här. Det är ju så att de ska användas. Jag tycker du är amazing, så. Jag vet. Shut up, baby, I know it. Jag vet inte.
I'm defusing the bomb. Han är i slope. Idag. Då tar vi Todd ifrån då. Han skulle aldrig picka ändå. Rör upp dig så han inte träffar... Åh, jävlar! Är det på han? Fan! Och Grim går igenom... okej, då går jag med er i blå. En höger. Jävlar, vad alla var döda. Hur mycket HP har de? Va? Jag träffade alla. Jag gjorde 65, 117, 70, 43, 117. One red box outside. Kom igen. Jag är en grupp silo med. Silo i. Bend. Då trycker jag tänka. Ripp den alltså. Vad för sig går? Ah! Nej, du kom det till där. Vad fan? Det var för timing. Nej, det gör jag. Gå in på site nu, alltså här har ni inte tid med. Ja, nu har ni inte tid med att gå in på site heller, men... Ja, men va? Oj, Ja. Behöver jag rota en eller? En är på site. Jag tror inte att det är någon sandbags. Anka. Ni måste ta dem. Får du annan sista? Nej, Anka sista! Ta avspel! Gå höger! Anka, gå Anka! Nej, det är snyggt. Jag ska försöka kniva den här killen. Nej, men. Du måste ha två min kill så jag kommer. Titta där, vilken bra boll David! Precis så jag ville att den skulle vara. Ja ja. Den gör jag fast sandbag. Nej! Wow. Samuel! Jag håller! Hjälp mig Anka! Jag har inget HP! Alltså du är helt ensam, Jakob. Vad är smoke? Men det löser ju detta. Fyra skott. Ja. Jag lägger för hög flash. Flashbang. Knöp. Flashbang. Ser inte en jävel? Alltså Jakob! Hallå, kan vi låta jag få Elsa? Ja, visst. Jag tror han är sandbags. Jag är låg! Nej! Kom igen, nej! Oh, fina, fan vad du blev lämnad i stycket av alla! Ja! Folk i lobby. Jag rotar, tror jag. Ja, en. Nice. Ligger AK som fan här där jag så. Oj, kolla på det. Var det? Nej, han får inte av mig själv. Fan vad han fick.
tre med den där. Apartments, apartments. Mot balkoni, Vegard. Du springer ut, sa han, han låg. Han tittar på steget. Jeez. En lång. 15 HP. Oh, taggat! Kom hit! Det är så jävla fint. Fint ace, Vegard. Tack på förhand. Tack på förhand. Sista 15 HP. What? Det är inte bra. Spring B då, din jävel. Ja. Nu är han ju nästan för. Okej, gå in nu, gå in nu. In på sajt nu, in på sajt. Vänta. Bomben ligger. Uppe på lådan. Håller ni mig när jag plantar då? Ja, en upp. Två stycken kommer nu, båda. Nice, plants. Åh, jävlar. Ta lugnt bara, ta lugnt bara, Carl. Han krossar och då har Vegard honom. Vegard var beredd. Nice. Det är så bra, Lek. Det är så bra. Alltså, trigger control för det där alltså. Ja, jävlar, snyggt. Enda taggen 95. Det är en här, Carl. Nice. 95 säger du? De har inte plantat. Vilken lyx. Det var han som tog bomben. Vart var han? Där kanske? Ja. Kom igen. Yes. Tack för assisten. Tror ni att det där betyder att han är AFK? Nej, det var en som lämnat. Du har smoke om du vill smoke därför. Oj! Epic att kasta längd där. Ja, det är garanterad skada. Bottramp. Jag bara gömmer mig, de har ingen tid. Vilka genier. Jag tar min billiga armor. Han har låtit tiden ringa upp pistolerna, det är ju en bra läck. Nej, släck. No money for you. Vänta. Alltså, vad... nu är det alltså tre av dem som har noll pengar. Ja. Det är liksom... Varifrån? Trappa. Tank upp. Plantad bakom höglådan. Varsar. Vaktar vita nu. Hugo, håll vita. Nice. Hittar du inte bomben? Defa. Nej. Nice. Nej. Det tog alltså disco längre tid att hitta bomben än att diffusa. Vi forsar och så tre första ut på Sverige. Ja, exakt, Sverige. Gul och de andra två Danmark. Ja, Squeaky alltså. Okay. Så två sitta i Squeaky och tre första i hot. Ja. Vi kallar den Skandinavien. Är du uppe på? Var i Norge då? Hit mig. Plant. På blå, ja. Hit mig. Planten. Bomben ligger vid Squeaky. Finland. Jag löper ni B. Nice. Okej, där var du. Oj! Hejsan. Jag sprang precis ner, jag var vit när jag hoppade ner i väntan. Vad är det för? Jag är två där, secret. Oh, fuck my ass, dude. En till här. Kan vara dubbel då, ja. Det är han. Ja.
Alltså jag orkar inte med dig, Graven. Du är så jävla tjumme. Åh, vad är det? Vad är det?